man på 40 och sen så gör man ny. Så från, vi hoppas från maj, juni att vi ska ha komplett utrustning för att producera. Mm. Och då är vi egentligen andra stället i Sverige som har det. Det här är naturligtvis någonting som man kan sälja som en information på vissa kanaler, tv-kanaler också. Ja, det här anpassas ju lite grann till tv-standard och sådana saker. Ja. Så man kan tänka sig. Men jag tror man främst ska se det här som ett billigt sätt att studera typiskt i sån här, som en diskett. Man skickar den på posten, den väger 16 gram, man skickar den. Och man kan uppdatera, den här står det till exempel första kvartalet 1993 till olika. Det där vi har alltså skissat i våra ansökan att vi tänkte ha då typ visa då olika, i en sån här större produktion, att man ska visa olika skidorter, hur det ser ut och vad det finns för faciliteter. Kan man frysa bilden ibland och plocka in en informatör? Ja, det är det som är poängen. Mm. Att jag hela tiden fryser jag den här när jag vill. Det är det som kallas då interaktivitet, att jag hela tiden styr vilken takt jag ska höra. Så på så vis är det ju ett helt nytt medium. Och helt annorlunda än videon. För många kopplar ihop det här med video, men det tycker jag är väldigt fel. För att det här är, det upplevs mycket annorlunda än video. För så här styr jag precis hela tiden. Kan vi visa någon liten annan applikation? Kan vi se den här till exempel? Så man får en känsla av vilken virtualitet och så där. Det kan vara. Det är bara en reklamskiva som är holländskt företag har gjort. Jag ska knäppa om en knapp. Jag ställer alltså om tv-standarden med en fantastisk i sig. Bildkvaliteten då på videon blir ju som bättre än vanlig video. Och det festliga är ju att det här är billigare att producera än en VHS-kassett. Och de säger ju, många bedömer att CD-spelarna förväntas byggas in så att alla har den här bildmöjligheten i framtiden. Ja, det är billigare att framställa, men sen beror det naturligtvis på vilka som sätter ihop det här. Produktionen i sig kommer inte att skilja någon kostnadsmässigt, men det är billigare att framställa 100 sådana än 100 VHS. Ja, precis. Man kan se då, om vi tittar till exempel på konstmuseer, det är ju de stora konstmuseerna i världen börjar lägga in sin konst på det här. Det är klart det är skoj. Ja, visst. Man kan botanisera på Smithsonian Institution i Washington, eller man kan gå nu till Eremitaget i Leningrad. Eller Gamlinga. Ja. Eller Gamlinga. Ja, och så lägger man in i kastavar så har man försökt att... Jag tänkte, här skulle vi kunna ha typ samehantverk, konsthantverk och en sådana saker. Vi kan alltså gå omkring på galleriet och titta. Här. Vi fotograferar. Lelle hade stått iväg på någon golftävling. Jaha, fan. Inte hade han kommit tillbaka. Är det plast i täcket också? Ja.
vill göra en spelare så behöver vi inte skriva någon K-Rock eller någonting. Då kommer vi. Mm. Rätt. Thank you.
kan vara så sött. Det kan vara så sött. Och bara oasa lite. Det kan jag inte riktigt förstå. Hur går det till? Säg det. Tala om det. Hur går det till? Det där ser ut som dyrt. Personal. Nu ska vi gå ner och prata skit om personal nere i köket. Vad förfärligt röda lampor du har i det här. Ja, precis. Just nu. Har du någon mat? Birgitta. Katta. Har inte hon någon mat? Jo, men hon har inte fått idag. Ja, det är riktigt många. Och demokrat. Och min morfar heter Hans. Och min mormor heter... Ja. Den ser ut som man får säga. Var ligger det? Vad ligger det? Förlåt? Japan. Nej, Korea. Ja, är det något sånt? Ja. Korea. Det vet man ju. Så tusen hemma till biblioteksättning. Var inte världens fulaste öron du heller? Nej, det var världens finaste små öron. Vilken tur. Det är så hemskt fina små öron. Som om man skulle blinka till skulle han få en styrkärpa, va? Ja. Man kan blinka till lite. Ja. Fan, du fick en kopp.
underhakan på. Oh, jag gjorde det. Ja, ända upp under hakan. Det verkar vara blött i blöjan. Nisse! Nisse! Nisse!